varmt välkommen till Maria inspireras av. Jag tycker om att inspirera och ge andra människor möjlighet att utvecklas. Och jag tycker om att dela med mig av min kunskap och erfarenhet så att just du kan inspireras. Men jag inspireras själv av många andra människor. Och här har jag tagit chansen att bjuda in människor som ger mig inspiration. Och som jag vill känna lite bättre utifrån deras kunskap och erfarenheter. Det är människor som jag tror kan berika dig också. Det kan handla om ämnen som kommunikation och tillgänglighet, ledarskap, idrott och kultur. Ja, helt enkelt det som jag tror inspirerar fler än mig själv. Tycker du om det här avsnittet och andra saker som jag gör så får du jättegärna kommentera och dela och sprida så fler får chansen att ta del av det. Nu är Maria Wieland tillbaka i ett nytt avsnitt. Maria, hon är ordförande för Borås Basket och har många kloka idéer om att driva en förening för alla. De har lag för ungdomar, elit, bredd och personer med funktionsnedsättning. På deras hemsida så kan du välja på att börja spela, bli medlem och bli funktionär. Jag är nyfiken på hur föreningen arbetar, hur de rekryterar ledare och vilken betydelse ledningen har för en förening där det finns verksamhet för alla. Maria och jag samtalar om mervärden, hur vi alla kan lära av andra och att vara förebilder för varandra inom en förening. Det finns så mycket inspiration att hämta i det här samtalet. Jag är också så glad att kunna presentera Satsa Redovisningsbyrå som partner till Maria inspireras av. Känn dig varmt välkommen att inspireras. Hej Maria! Hej! Varmt välkommen tillbaka får jag säga. Du har varit här tidigare. Ja, tack. Mm. Tack. Jag blev väldigt inspirerad när du berättade om Borås Basket. Ordförande i Borås Basket är du. Ja. Mm. Har du varit många år? Jag blev vald till ordförande 2013, så det är några år nu. Det är det ju. Ja, ja. Det är det. Är det roligt? Det är jätteroligt. Mm. Det är periodvis ganska mycket jobb, men det är fantastiskt kul. Mm. Det är det. Mm. Mm. Hur stor förening är ni? Ja, förra säsongen så var vi ungefär 720 medlemmar. Och ungefär 550 aktiva. Mm. Så en ganska stor förening, ganska bred verksamhet har vi. Jag är väldigt inspirerad av er, bland annat för att när det står att man ska bli medlem hos er så finns den här bilden bakom. Ja. En fantastisk fin bild. Mm. Första gången jag såg när jag fick nästan rysningar för att det är inte så vanligt att man ser en förening som profilerar sig på det här sättet. Nej. Vad står den här bilden för? Ja, det är en bild som är några år gammal nu men den är helt och fullt gällande fortfarande. Uh-huh. Egentligen så vill vi väl med den här säga att alla är välkomna till föreningen. Vi försöker göra det möjligt för alla att vara med på något sätt. På det sätt man vill och på det sätt man tycker att man har möjlighet till i vår förening. Oavsett om man vill spela, träna eller vill vara funktionär eller hjälpa till på något annat sätt. Så alla är välkomna. Och ni har också, dels har ni ju en elitverksamhet som kanske de flesta som är idrottsintresserade eller i alla fall av basket har koll på. Som går väldigt bra. Men ni har ju också en annan verksamhet som kanske mer, lite mer känd här i Borås kring breddverksamhet. Och ni kallade en kallas rullstol tror jag till och med. Ja. Helt krasst så. Ja, det är väldigt krasst och enkelt. Ja, ja. Ja. Jag har en bild här också. Den här bilden hittar jag också. Så det var ett väldigt litet lag. Ja. Men vid det här tillfället kunde nog inte alla vara med. Nej. Några fler där. Ja. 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 Vad är det för verksamhet? Alltså rullstolsbasket har vi haft i många år innan jag blev ordförande. Ja. Så att det har funnits med från och till under åren i lite olika omfattning. Mm. Och det finns fortfarande. Vi försöker ju att rekrytera fler spelare till rullstolsbasket. Även gående får vi spela rullstolsbasket. Därför att det är faktiskt så att färre och färre har funktionshinder nu för tiden så att man måste sitta i rullstol. Just det, precis. Så det är inte så enkelt att rekrytera rullstolsburna. Mm. Men vi har den verksamheten fortfarande och vi vill att den ska bli större. Vi vill att fler ska kunna vara med. Ja. Mm. Eller att ska vilja vara med. Mm. Även de som är gående. Mm. Mm.
Och sen har ni också en annan verksamhet som jag tycker är väldigt rolig. Här är betydligt fler på bilden. Ja, det är många i det här. Det här är många gänget. Vad är det här för gäng då? Det här är Borås Basket Olympic. Olympic heter det. Och det är ett lag för personer med intellektuell funktionsnedsättning i olika åldrar. Mm. Och det ser man på bilden här att åldrarna varierar ju. Mm. Mest ungdomar, men det finns några äldre, har funnits tidigare också äldre personer med. Mm. Ja. Vad innebär den här verksamheten? Ja, alltså 2014, något år efter att jag blev ordförande, så la vi fast en strategi för vart vi ville gå. Mm. Och där sa vi då att det är viktigt att vi har en bred verksamhet, men att vi också har spets. Att vi gör det möjligt för alla att vara en del av verksamheten. Och under årens lopp så har vi ju gjort det genom Rullstols Basket och Borås Olympic. Och vi tycker det är viktigt att vi är en förening där alla kan känna att man har sin plats på det sätt man tycker passar en själv. Och där alla kan känna att man är välkommen, att man är en del av gemenskapen och det vi gör i föreningen. Och vi tycker att vi under åren har märkt att det blir ett givande och tagande mellan de olika delarna i föreningen. Mm. Alltså sida vid sida och tillsammans så växer de olika sektionerna i föreningen då och hjälper varandra framåt. Aha. Så vi tycker att det är väldigt positivt att ha den här bredden, samtidigt ha spetsen och jobba tillsammans. Mm. Och sportcheferna i våra olika tre huvudprocesser jobbar väldigt bra tillsammans. Mm. Och det hjälper ju också till naturligtvis. Mm. Vilka tre huvudprocesser är det? Vi har breddverksamhet som har funnits i många, många år, sedan 1952. Vi har herrverksamhet och vi har damverksamhet och flick- och pojklag. Vi har motionslag, vi har lag för äldre ungdomar som är nybörjare som vill slussas in. Oh, så bra. Mm. Och vi har då för personer med någon form av funktionsnedsättning. Mm. Så att, och även för äldre seniorer naturligtvis. Mm. Mm. Du säger att det är ett givande och tagande. Kan du ge några exempel på det? Ja, alltså våra spelare som finns i SBL herrlaget, liksom i damlaget, de är ju ganska ofta i våra ungdomslag eller till och med i basketskolan och hjälper till och tipsar och ger råd och peppar ungdomarna såklart. Mm. Eller hjälper till även i de äldre lagen. Och de är ju förebilder för alla de yngre. Mm. De yngre vill ju naturligtvis komma dit upp också en dag. Och på så sätt så hjälper man varandra framåt på vägen. Satsa redovisning, den lite personligare byrån. Jag har drivit företag i många år och till min hjälp när det gäller bokföring så har jag alltid haft Anders. En enorm trygghet, och nu driver du Satsa redovisningsbyrå. Vilken målgrupp vänder ni er till? Vi vänder oss till små och medelstora ägarledda företag. Det är det vi brinner för, och det är de som är väldigt tacksamma för att få den hjälpen som vi kan ge. Mm. Det kan jag varmt rekommendera och säga också, att de har hjälpt mig väldigt mycket med det här. Och Anders, var hittar man er någonstans? Man söker upp oss på nätet bara, satsaredovisning.se. Så gör som jag, satsa på en riktigt bra redovisningsbyrå. Satsa redovisning, den lite personligare byrån. Hur tänker ni? En ledning betyder ju mycket, tänker jag, i ett sånt här arbete. Hur har du jobbat med styrelsen? Eller hur har liksom styrelsen tänkt i det här? Ja, det är ju som i alla organisationer så är det viktigt att ha en styrelse som är stark och är enig. Och inte alltid enig, men har en gemensam syn på vart man ska. Men enig, ja precis, enig om riktningen. Ja, och som har en olika erfarenheter och olika kompetens. Och det tycker jag att vi har sedan flera år tillbaka. En stabil styrelse, och många har suttit med styrelsen ganska många år, men många har också kommit in och det har växlat lite. Så att, och det är väldigt viktigt att man har en gemensam syn i styrelsen, vart man ska. Mm. Och det här med att vi ville bredda verksamheten och också spetsa den, både på herr- och damsidan. Mm. Det
det har vi varit överens om i styrelsen. Inte direkt när jag tillträdde som ordförande, men efter några år. Mm. Och jag tycker att det är ett väldigt bra samarbete i vår styrelse nu, sen ett par år tillbaka. Mm. Det är roligt och det känns verkligen som att vi i styrelsen är en stöttning för de som jobbar operativt. Ja. Att vi hjälper till att skapa förutsättningar. Mm. För det tänker jag att det är en förutsättning att det ser ut på det sättet i en förening. Mm. För dels är ni en stor förening eller förhållandevis stor förening och kunna bedriva så mycket verksamhet som ni har också. Mm. Så behövs det ju stöttning. Ja. Hur har ni mött på några, liksom, varför ska vi ha det här laget, Olympic till exempel, med? Eller några frågetecken kring det från andra medlemmar och så här? Nej. Inte överhuvudtaget. Mm. Vi blev väldigt inspirerade av Göteborg Olympic, deras lag som Jonas Autio i Göteborg startade för ett antal år sedan. De var här och besökte oss i Borås. Och det är mycket därifrån som inspirationen kom. Mm. Men det har aldrig varit något ifrågasättande. Inget alls. Utan alla har tyckt att det har varit enbart positivt. Mm. Mm. Hur rekryterar ni ledare? Ja, alltså oavsett så är det svårt att rekrytera ledare. För vi har enbart ideella ledare. Ingen är betald. Mm. Och speciellt då med Olympic och rullstolslaget så... Det gäller ju alltså att hitta ledare som brinner för det här. Mm. Som känner att man har rätt förhållningssätt och känner att man kan bemöta olika personer med olika förutsättningar på ett bra sätt. Och att man har tålamod. Och som också, därför att här behöver man nog tror jag än mer än vanligt engagera anhöriga och föräldrar. Mm. I laget. Precis. Att man också kan kommunicera på ett bra sätt med dem. Mm. Så att, självklart är det ju bra om ledarna har någon form av erfarenhet av att jobba med personer med funktionsnedsättning. Mm. Men det måste inte vara så. Man kan ha ett bra förhållningssätt ändå. Mm. Men ledarna är ju A och O. Alltid. Mm. Jag jobbar ju mycket med alternativ kommunikation. Har ni någon form av bildstöd i verksamheten eller tecken? Eller så här, eller hur ser det alltså, ut? Vi har inte kommit så långt i föreningen så att vi på eget initiativ har det. Men en del av deltagarna har ju det med sig. Mm, såklart. Ja, såklart. När de har det som kommunikativt hjälpmedel. Då. Men våra ledare har ingen utbildning i det här heller. Nej. Vi har inte kommit så långt så att vi har tagit det steget i. Men det är inte omöjligt. Det är inte omöjligt, tänker jag. Det kanske är utvecklingspotential. Ja, eller det är det ju. Mm. Ja. Mm. Ni har ju de här lagen och så har ni också, som vi har pratat tidigare om, Funkis till jobb, den IOP:n med Borås stad. Mm. Vad tänker du att det är för mervärde till er som förening som helhet, att ni har så många olika verksamheter? För deltagare, för de som bara är en del av vår förening, så är det naturligtvis en fördel för att det går ju, vill jag påstå, att hitta en plats oavsett vilka svårigheter eller vilka förutsättningar man har. Och det är ju så att man kanske inte vill träna eller spela basket utan man kanske vill vara en funktionär på match eller vid arrangemang. Och det har vi personer med funktionsnedsättning som är idag. Och det fungerar alldeles utmärkt. Både intressant. Med intellektuell funktionsnedsättning och kanske med någon fysisk. Så det finns möjligheter, det finns oavsett vem man är då, tycker vi. Sen är det ju naturligtvis, och det kanske man inte tänker varje dag på när man är i föreningen. Det är ju naturligtvis en trygghet och en styrka att ha den här bredden. Och att vi lär oss också väldigt mycket i föreningen. Både av arbetet i IOP:n och av arbetet tillsammans med deltagarna i olympiklaget och rullstolslaget. Mm. Alltså hur ser man på andra människor? Vi är alla olika. Mm. Det är du och jag också. Mm. Det är inte bara så att personer med en funktionsnedsättning är olika. Så att vi lär oss väldigt mycket internt på det här också. Ja, det förstår jag. Och jag tänker att jag själv har erfarenhet av större idrottsarrangemang där jag också har bjudit in och haft olika projekt ihop med personer med funktionsnedsättning.
Och man ser ju, det blir ju någon form av stolthet också, tänker jag, kring att vara medlem i en förening eller i ett arrangemang där man bjuder in alla. Mm. För det du säger om funktionärer är också en väldigt viktig roll, en väldigt viktig del. Att det är inte bara utövandet, utan det behövs ju alla de här runt omkring också i en förening. Och här ser vi, det hoppas vi naturligtvis, att deltagarna i Funkis till jobb, att de kanske också ska hitta till vår förening och delta på något sätt. Som tränar basket eller spelar eller på något annat sätt som funktionär kanske. Det hade ju varit jättekul, jättetrevligt. Finns det många basketföreningar förresten som bedriver den här formen av verksamhet? Det finns ett antal i Sverige. Det finns ju något som heter Svenska Basketligan Special. Och jag tror det är 11 föreningar, 11 lag som är med där. Nu har det varit lite uppehåll i år då under pandemin, men det finns några föreningar i Sverige, inte jättemånga, men säger 10-tal kanske. Max. Men det är roligt att höra att det ändå finns någon form av verksamhet. Det är ju härligt. Om man är ny, eller man är en förening rättare sagt, och vill starta upp den här verksamheten på något sätt, vad har du för tips att ge då? Ja, alltså oavsett när man startar verksamhet, så det är ett stort ansvar att starta en verksamhet för ungdomar eller för vuxna. Så man behöver tänka igenom noga då, vad har vi för potentiella ledare? Vilka kan passa bra? Sedan behöver man också tänka igenom, vad har vi egentligen för, hur kan vi lägga upp verksamheten? Hur kan vi anpassa träning och sådär naturligtvis? På vilken nivå så att det passar alla? Sen så bör man också ha en nära kontakt med anhöriga så att man kan stämma av. Så man vet lite hur man ska bete sig. Och sen behöver man vara beredd på att man behöver ha väldigt mycket tålamod. Det måste man alltid ha när man jobbar med ungdomar och även med äldre kanske. Men kanske ännu mer här. Så att det är väl den här ledarskapsdelen som man behöver tänka igenom lite extra, tror jag. För det är ett stort ansvar att starta upp en ny grupp. Det tycker vi själva när vi startar upp en ny vanlig träningsgrupp. Och få allt att fungera och få det att passa för alla i gruppen och så vidare. Och än mer när man startar upp den här typen av verksamhet. Ja, fantastiskt. Men det är fantastiskt fint att höra. Och roligt. Jag tänker att ni har mycket glädje av varandra också. Ja, alltså Olympic och även rullstolslaget, det är de gladaste lagen vi har. Alltså det är en enorm glädje i de lagen. Och det finns ju några av våra ligaspelare som ganska ofta tittar in på deras träningar och är med och hjälper till. Och just för att de tycker att det är en sån enorm glädje i det här laget. Och det är jättekul. Det är fantastiskt. Då blir det verkligen ett utbyte mellan varandra också. Ja, visst. Det gör ju det. Man blir förebilder för varandra, tänker jag. Absolut. För det är så att vi tänker inte varje dag på att vi alla är olika och vi kan lära av varandra oavsett. Så är det. Jättefint. Den här vården heter Maria inspireras av. Vad inspireras du av, Maria? Jag inspireras ju av jag vill gärna vara i ett sammanhang där man lyckas tillsammans. Det tycker jag är inspirerande. Och om man ska lyckas tillsammans på en så bred front som möjligt, då måste man ju samverka med varandra hela tiden. Och som jag sagt innan, då behöver man också vara en mängd olika typer av människor. Och jag inspireras väldigt mycket av det, att det krävs mycket tålamod, för det kan ta tid. Men man märker ju allt eftersom att pusselbitarna lägger sig på plats, allt eftersom. Inte alltid så enkelt som man trodde, men allt eftersom så lägger de sig på plats. Och det gör de ju därför att man tillsammans, alla de här olika typerna av människor,
som i det här fallet finns i vår förening, jobbar sida vid sida och tillsammans och vi tar oss långsamt men säkert ditåt vi vill då. Mm. Och just det här arbetet, att allt eftersom se att det här arbetet lönar sig och pusselbiten föll ner nu igen, det tycker jag är väldigt inspirerande. Mm. Men sen tycker jag också att det är fantastiskt inspirerande att kunna ha en verksamhet för personer med funktionsnedsättning. Mm. Därför att det är en rättighet som alla har rätt till, att vara en del av samhället. Ja, ja. Att vara en del av föreningslivet utifrån de förutsättningar man själv har. Mm. Och det är faktiskt inte alltid givet att man får ha det. Mm. Mm. Och där är ju föreningslivet oerhört viktigt och kan bidra med så mycket. Mm. Så kan vi bidra på något sätt i Borås Basket så är jag jätteglad för det. Och det inspireras jag av. Tack för ett väldigt fint samtal, Maria. Tack själv. Du inspirerar mig. Ja, tack. Så fint att lyssna på Maria. Hennes ledarskap och tankar om verksamhet för alla inspirerar verkligen. Och när Maria pratar om allas rätt till att vara en del av samhället så blir verksamheten ännu viktigare. Jag tänker att många borde lyssna på Maria och se vad vi kan göra i föreningar och även i andra organisationer för att öppna upp mer för alla att ta del av verksamheten. Nästa vecka kommer ett nytt avsnitt med ett annat inspirerande tema. Om du vill veta när det publiceras så får du gärna prenumerera på mina kanaler. Och jag blir glad om du hjälper till att sprida det här avsnittet så att fler kan få ta del av Marias kloka tankar. Jag vill också tacka Satsa Redovisningsbyrå för vårt fina samarbete. Ha en fin vecka så ses vi snart igen.